Hej allihopa, hur har ni det? Har ni det bra, hoppas jag. Jag vet inte om jag hörs nu eller inte. Jag misstänker att det är något knas här. Eftersom jag inte har hunnit förbereda mig ett dugg här. Men det kanske fungerar. Kanske. Kameran måste jag också försöka få fungera, för att jag brukar alltid planera sånt där. Men idag blev det mycket grejer i vägen så att det tog sån tid. Förlåt mig mina vänner, men jag var tvungen att skjutsa en till sjukhuset här, och det går som sagt var före. Jag hoppas att jag får igång kameran om en litet tag här, så ni kan se mig allihopa. Deactivate. Där kommer jag igång, ja. Nu är ju inställningarna på kameran lite knasigt, så att det ska vi försöka fixa till. Och bra att ni har tålamod med mig. Det är ju jättesnällt. Ja, vi kommer kontrollen då där. Så. Det vill inte fungera, då får vi ta den hårda vägen. Där har vi den. Nu säger det bing, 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 bing. Jag vet inte vad det beror på. Då tar vi och gör så här. Och så sänker vi ner den lite grann. Så. Så. Nu börjar jag vara redo, mina vänner. Ursäkta mig att det tog sån tid innan jag kom igång. Som sagt var, hej hejsan, hejsan, hejga. Visst, det var en sak till jag skulle ha igång också. Som jag kommer ihåg nu. Det var Discord. Den har jag glömt att sätta igång. Kom för 5 minuter innanför dörren. Jag hoppas ni såg livesändningen här. Jag ska se vad han har skrivit då. Okej. Då gör vi så här att jag går in på den. Så där, då är jag inne på Discord. Och sen så ska jag gå in på Eurotrucken. Så. Nu är jag äntligen här. Mighty Fly, hej hej. Nu ska vi se här. Så. Och då ska vi ta ett litet... Tjena, tjena. Ja, nu äntligen har jag kommit igång här. Det blev lite för sena på grund av... måste åka bort till ett sjukhus med en som jag känner. Och sen så fick jag vänta där i någon halvtimme. Och sen skulle jag vidare bort till apoteket och hämta medicin. Och tänkte jag, då kör jag en livesändning på Twitch på det. Så då var jag tvungen att ladda ner Twitch-appen medan jag väntade, och sen så körde jag en snabb Twitch-sändning här live från min mobiltelefon. Okej. Men... Ja, jag vill bara säga lite att förlåt att jag inte har varit här på ett tag. Men varje gång man har sett det gått live så har jag gått in och tittat, och sen har jag det har varit väldigt mycket nu. Ja, jag förstår det. Ja, men det är okej. Nu ser jag inte vem du är och jag känner inte igen dig på rösten. Det är Perry. Perry, ja, okej. Ja. Ja, men det är lugnt. Har man lite grejer för sig så ska man naturligtvis göra det först. Det här är ju ett spel, det går i andra hand. Precis som med min familj och så vidare. Det går i första hand och så är spelet i andra hand, ibland tredje. Så att jag är fullt förståelig. Liksom bara säga det. Kom inte hit och sen drog igen bara för att, Nej, men det är okej. Nej, men det har varit mycket med skolan. Jag har försökt byta skola nu jättelänge, men vi får inget svar därifrån. Samt att den skolan som jag går i har varit jättemycket kaos i, så det... Ja, men det är helt okej. Man kan vara med en dag, sen gör man uppehåll på 2-3 veckor eller mer. Så kommer man tillbaka, det är helt okej. Ingen panik, ta det lugnt. Ja, då. Jag har inget krav på att man ska vara med, att man kör varje dag eller en gång i veckan, utan
När man känner för det, då gör man det. Så du kan vara lugn. Jajamän. Jag är i Grimsby, England i alla fall. Grimsby, ja. Och ska... Tjena. Jag är i Köpenhamn just nu. Ja, du förstår. Jag startade upp Truck Simulatorn före jag startade upp min vad heter det, Discord, så att jag ser inte vilka som är med. Jag ska göra tvärtom nu. Jag ska stänga ner och starta upp simulatorn igen, så att jag får ordning på det hela. Vänta kvar ni, så kommer jag igång alldeles snart. Ja. Och kommer inte den där igång nu då, för jag är på Traxbook, men vi tänder inte upp knappen. Det vill inte. Där kommer den upp. Så nu gör vi. Sådär. Då är jag inloggad igen och då ser jag vilka som är med. Bra, precis, perfekt. Nu har jag även fixat två skärmar, så jag tänker dra upp din. Ja, trevligt, hör du. Ja, det är jätteskönt. Ja. Verkligen, det underlättar det. Mm. Då tar jag, är ni, jag är ju som sagt var nu i, nu har jag glömt på fötterna igen någonstans. Grimsby, ja. Och då har jag möjlighet att kunna köra lite grann här nu. Jag har en bra grej till London faktiskt. Okej. Okay. Med bränsleolja som det kallas för. Och det är en sån här farlig körning. ADR-körning. Sen har jag en, och den ger för mig 163 000. Och den är ju en kort sträcka vad jag kan se här. Har ni något liknande som ni vill köra? Jag tror inte jag är och kommer nog inte komma till, vad heter det, Grimsby och så. Men jag kan ta mig vägen. Om du tar dig bort till London, har du långt till London? Jag är i Hannover. Är du Hannover? Ja, ja, ja. Det är en liten bit, men jag kan börja åka alldeles snart. Så ska ja, annars så kan jag ta den här körningen och så drar jag väg till Hannover sedan om du vill det. Så går det. Jag är i Danmark, så jag kan kanske ta färjan över. Ja, det kan du göra. Esbjerg har ju då, ja. Då kommer du dit jag är, så att säga. Och det här är ingen brådiskörning heller, så att jag kan ju vänta in det. Men bäst är om jag kör den här så träffs vi någonstans kanske i Europa, så flyttar jag med dit. Men ska vi köra hit till Hannover och sen kör vi från mitten av Hannover? Det kan vi göra sedan, ja. Jag ska bara köra den här turen först. Bara för som ni vet det, så har jag bytt bil nu. Det är ni grabbar. Ja. En Veko, okej. Okay. Ja, jag sa ju att jag skulle testa alla märkena. Och nu är på lördag. Så idag alltså. Då byter jag märke. Och nu har jag Renault och Ivecon. Och nu tar jag Ivecon en vecka. Fastän de har en ny dragbil på MAN, så kör jag det i alla fall. Okay. Så nu ska jag fara och lasta här. Se hur den här är. Nej, jag ska bygga klart. Det är ju en svagare motor den här. Ja. Det är. Jag tror det bara sitter en 580 igen. Eller någonting liknande. I Vekon. Ja. Det gör det. Ja, det blir kul att få prova på något nytt här, så att säga. Absolut. Jag ska säga, jag har ju kämpat med att försöka få fram mitt vintermod. Men det försvinner nu. Och jag tror egentligen jag kan ha fixat det nu. Ja, men precis.
Men jag kan ju säga att den som har haft det tycker att den är jäkligt svår att köra. Den är hard. Så in i Nordens. Ja, jag håller verkligen med. Ja, jag bygger en ny lastbil bara för att kunna bara köra med den. Jag bygger en ny lastbil på den. Jag vill säga, för jag har hört själv också att det ska vara så grovt halt. Så jag är lite spänd på att se om det är så pass halt. Ja, men precis, ska du prova, helt klart, det tycker jag. Jag ska bara fixa till hur jag sitter här i fordonet. Jag ska skjuta fram sätet lite grann, för se, det gör man där. Det är F4. Ja, jo, jag är redan inne där. Mm. Och så ska jag vrida huvudet lite grann mer åt det där hållet, så jag ser lite grann bättre utav backspegeln. Är det någon av er som vet, jag har sett jättemånga som vet att det kör med kör så, om man styr så här, svänga skärmen också. Har inte testat det faktiskt. Vet ni vilken inställning och så det är på eller vad den heter? Mm. Ja, det är på spelupplägg nere vid kamerainställningar. Är det det? Ja, okej. Okay. Jag ska prova det nu. För nu vet jag inte, om det inte funkar nu så blir det lite ledsen. Ska jag se hur mycket det väger, 19 ton, det är farligt kött. Farligt gott. Har jag lagt in på dokument på Truckers M, nej, ETS 2MP finns det en mapp som heter, om man går in på dokument. Ja. Sen lägger man ju till en mapp som heter Modder. Modder? Var det inte Mod? Mod hade jag min som... Jag får välja. Får se, det var på F3, ja, sådär. Jag tar bort GPS och köper lastbilens GPS istället, tror jag. Ja, hej och välkommen till streamen allihopa. Tack för att ni har tålamod att vänta på mig. Jag var tvungen att åka med en familjemedlem kan man säga, fast som inte bor med mig längre, till sjukhuset där och hjälpa honom med det. Så. Och sen bar det väg till apoteket och så vidare. Sen får jag ta hem. Jag undrar hur streamen, jag måste titta på den lite senare, den här livestreamen jag gjorde från bilen, bara för att informera om att jag blev lite sen. Så jag måste titta på den när jag ser den lite senare och se hur den blev. Den känns lite knasigt. Hastighetsmätaren är så liten på den här så att jag har svårt att se. Okay. Nej, jag tror faktiskt att jag tar tillbaka den där igen. Ja, jag har lagt. Men då ska jag in i dokument och sen ETSMP. Här ska jag lägga in den. Antario. Ja. Ser inte jag. Ja, det är jag inne i ETSMP-filen. Där ska jag slänga in. Låter rött. Det var rolig väg, det var krokig väg där jag kör nu. Älskar ju det, när det är krokig väg. Man får riktigt anstränga sig. Jag vet inte vad det är, men det är någonting som gör. Är du för hastig liksom i så här själva i utforskan? Då vill han inte ge med sig alls. Då står det bara och svarar inte. Och sen låter man det vara ett tag. Jag låter det vara i en timme. Det gick inte ändå. Så man måste hitta jättemånga olika vägar för att kunna komma in och utforska utan att trycka så här. Ja, själva huvudinvägen på utforskan är jättemånga. Är det Windows utforskare du använder?
Oj då fan, nu glömde jag bort det. Jag är ju i England för tusan. Du sa du skulle träffas i Hannover sedan. Eriksson. Skulle du träffas i Hannover sedan? Ja. Okej. Okay. Ja, jag har 3 timmar kvar, sen kommer jag dit. Men hur känns det med att köra i veckorna? Det är lite annorlunda. Nej då, det går fint alltså, men det märks att den är lite svagare än alla de andra. Mm. Så att det går fint det. Bara man kommer ihåg att köra vänstertrafik så. När jag körde ut och hade hämtat gods, så då körde jag på höger. Tänkte inte ens på att jag var i England. För när jag mötte 2 stycken som blinkade åt mig. Så kommer jag ihåg det, men sablar, jag befinner mig i England nu. Ja, den är faktiskt lite jobbig. Jo, men jag visste ju att det var det när jag pratade med er, va? Att jag skulle till London och sånt där. Men sen när jag körde ut från där jag hämtade gods, jag hade ingen aning om att jag var igår. Jag hade totalt glömt bort att jag var i England. Ja, men det är jätteförståeligt, för man är van att köra i Europa. Så det, precis. Det är ja. Blir en Europa för mig i fortsättningen, känns det så. Känns det konstigt nu när jag har 2 skärmar. Ja, men visst är det bra, visst är det bra. Ja, där. Jag kommer alldeles strax. Ja, jag kör ju 2 skärmar och en laptop jag nu. Jag hoppas att den här i veckan är lite mer bränslesnål än de andra var. Finns det något sätt att kolla där? Eller är det ja bara... då, via Traxbook, om man är medlem där så ser man då efter varje körning hur mycket den har dragit i snitt. Så, ja, jag har inte sett det än. Okej, du har inte kanske kört... Jag har mina bränslekostnader, men jag har inte kollat så noga. Så... Mm, men du öppnar liksom varje körning, kan du öppna och inspektera. Fem och en halv timme kvar till Hannover. Ja, det är lugnt. Så, tillbaka. Skärmen ramla. Nej. Jo, skärmen åkte ner på golvet. Men hur gick det med den då? Höll den? Ja, den är på fortfarande. Ja, ja, jo, men det innebär ju inte att den... Det kan ju vara på, men det kanske... Nej. Precis. Det är nu hela skärmen blir svart nu, när man säger. Ja,
Men det märks att den är lite tystare, den här bilen, alltså invändigt, när jag sitter och kör med hörlurarna på. Den är tystare. Okej. Det är väl, det kan man ju fixa med. Jo, men jag har ju inte ändrat några inställningar, bara jämför dem så att säga. Nej, men du kan sätta på andra däck som gör att det är tystare. Du menar att däcken har betydelse över ljudnivån inne i bilen? Jag har exakt likadana, jag köpte exakt likadana däck till den här som jag hade på de andra. Jag hade Goodyear-däcken, om jag inte minns fel. Jo, men då var det det här är som det här. Det är väl bara att han inte, han är gjord för att inte låta så. Ja. Hej, hej, Martin. Och sen är mer lågvarv vi på 90, den här. Sen ligger på 1100 varv ungefär, 11. Medans MAN låg på 1400 ungefär. Så det beror ju på vilken bakaxel man har och hur växellådan är utväxlad också. Du kommer börja köra så smått igen nu, Eriksson. Ja. Bra. Men känn dig inte tvingad bara att köra, utan ta den tid du behöver på privata saker. Men det är ingen fara. Nu när allting börjar komma på plats så är det lika bra att börja. Ja, men vad bra. Gör det man tycker om. Jag vet inte hur jag ska göra det. Det här är jättekonstigt. För att få igång modden? Nej, men jag får inte in minimods till själva. Det här är sjukt konstigt. Ja, jag kan inte hjälpa dig eftersom jag aldrig har gjort det själv. Nej, men alltså det är min utforskare, alltså där man kan gå in och hantera liksom alla så här modfiler. Men vet du, jag har någonting som heter Total Commandern. Den är otroligt bra. Den hittar du på gisler.com. G-H-I-S-L-E-R. Gisler.com. Jag tror att den stavas så. Och den heter Total Commandern. Och den är jättebra. Den delar upp en, du får upp en liten ruta och den är två delar. En katalogstruktur i vänster sida och en katalog i höger sida. Sen kan man gå in på olika mappar på vänster och höger, så kan man kopiera mellan och allting sånt där. Tillverka nya kataloger, radera filer, titta på filer. Den är helt jättebra tycker jag. Jag tror att den stavas G-H-I-S-L-E-R, gisler.com. Eller kan du leta på nätet efter Total Commander. Heter den. Eller söker på Google efter Total Commander. Nu går allting mot mig.
GH, jag totalkommer på Gisler. GH kanske. GHISLR, gisler.com. Men är det bara för att liksom så här, kopiera filer, flytta det, ja, ja det ingår också en upppackare av zip-filer i den där. Det ingår också i den där programmet som heter Total Commander. Jag för min del tycker den är bland det bästa som jag har, och den har jag haft ända sedan ja, säkert 5-10 år har jag haft den där och vill aldrig någonsin bli av med den. Men det är mitt personliga tyckande. När du har installerat det så ska jag ge dig en liten kort briefing på hur Total Commander fungerar. För det är ingen betalgrej. Man kan om man vill betala, men det behöver man inte. Man ska få den i full funktion i alla fall. Okej, vad ser du på skärmen? Det är två stycken delar utav den nu. Ja, men det jag vill göra först det är nog, nu står det så här, tryck 1 för att starta. Ja, då har du tre stycken rutor, 1, 2, 3. Då trycker på ruta 1 då. Ja. Och det du gör då, det är att det vänstra går till en katalog som du antingen vill spara filerna till eller hämta filerna ifrån. Och på höger gör du något liknande på den andra katalogen du vill ta ifrån, eller någonting sånt där. Då behöver jag komma till mina dokument. Ja, du ser att högst upp så är det två punkter, och det är gå upp ett steg i katalogstrukturen, och så dubbelklickar du på en katalognamn så går du in i den katalogen. Wow, alltså den här var skitbra. Shit. Vill du tillverka en katalog där du befinner dig, då trycker du på F7. Så tillverkar du en katalog i den mapp du befinner dig just nu. Okej, okay, jag löste det nu. Du gjorde det? Wow, du, det var enkelt. Jesus Christ. Sen kan du tillverka en textfil genom att trycka på Shift F4 och ange namnet på den. Då har du tillverkat en textfil och gå in i redigeringsmod. Och har du en fil som du vill redigera, en textfil, så du trycker du bara på F4 för att redigera den. Okej, det, oh, wow. F3, då inspekterar du en textfil. Du redigerar den inte, utan du kan bara titta på den via F3. Okay. F6, det är att du flyttar en fil från ena fönstret till det andra fönstret, om du förstår hur jag menar. F7, då tillverkar du en katalog. F8, då tar du bort filen som du just för tillfället är markerad. Okay. Vill du markera flera filer, då trycker du på insert-knappen. Så blir den markerad. Så kan du markera flera filer som du ska ta bort eller flytta eller vad du vill göra. Okay. Eller kopiera. F8, då raderar du den fil du har markerat, eller om du har markerat flera filer så raderar du de filerna. Ja, det här var bättre än vanliga. Nu är jag jättenyfiken, för nu har jag flyttat in modfilen i. Ja. Är det så att du har en zip-fil och vill packa upp den, då markerar du zip-filen, alltså du behöver inte markera, utan du ser till att markören är på zip-filen och sen trycker du på enter. Okay. Då går du in i zip-filen och sen markerar du filerna du vill kopiera och till andra fönstret och trycker på F5, kopiera sedan. Okej, okay, det där var väldigt enkelt. Så, nu är jag inne igen och nu ska det vara igång, men det är ingen snabb marken så jag är lite. Jag hoppas att det var en bra grej det där som passade dig. Ja, jo. Det känner jag redan nu. Okej, jo, det släpper gör det. Det släpper verkligen. Du kommer inte använda utforskare på ett tag då, kanske? Nej, det kommer jag verkligen inte. Ska känna lite.
än känner jag ingen skillnad. Alltså, ni får jag få en lov för dig att lägga den länken i chatten. Jaha, jag kan ju fixa det i alla fall. Ja. De vill att jag ska lägga länken till Gisler i chatten här. Det ska jag fixa. Om du det har. Kan jag göra. Det kan du göra. Men du har inte tillgång till min. Ja, du menar så, ja. Absolut. Lägg länken då till Gisler där. Det kan du gärna göra. Om det du vill. Löser jag direkt. Ja. På 0 sekunder. Vi ska se om jag har någonting till Hamburg, så kan jag ju dra väg dit. Det tar väl tid innan ni kommer igång också kanske. Jag är i Hannover nu. Hannover, förlåt mig, Hannover. Jag har ingenting till Hannover. Då tar jag och flyttar mig dit faktiskt. Där är länken ute, men jag vill bara påminna och säga att för om man ska ladda ner den här, om ni går in på den så står det att det är antingen 64 bit eller 32 bit. De flesta datorerna idag går på 64 bit. Men om du vet själv att den är på 32 bit, då ska du köra 30. Nu ska vi in på, vad heter det då? Tracksbook. Där. Så där, då är jag vid garaget. Då jag åker tanka på en gång med sen. Du är här. Jag hoppar in nu när jag äntligen har fixat mitt trackspel. Så då hoppar jag in och... Nu ska jag skicka frågan till dig tillfället. Om jag kan få komma i tracksbook. Då tar jag och tabbar ut här och sen går jag in på... Har jag startat någon webbläsare? Det har jag inte. Då måste jag göra det också. Men behöver jag ladda ner någonting mer för att Tracksbook ska kunna registrera? Ja, det är Tracksbooks-klienten du ska ladda ner. Den har du på Tracksbooks hemsida. Ja. Tycker jag en annan version som är tydlig. Logga in där. Men jag önskar att det kan börja snöa klokt nu. Nu är det bara så här. Hegas nothing. 8 jobb levererade. Det är ju fantastiskt fint det. Ja, ja då. Ja, nu har vi en ansökan från Mr. Eriksson här. Ska vi se vad han har skrivit? Jag är... Jo, visst, men herregud. Det här är... Shift-lock var ju tydligen. Ja. Ja, men det är ingen fara, hörru. Du är välkommen in i alla fall. Jag fixar den här klienten nu. Då tar jag och går in på loggbok. Och sen så bläddrar jag ner. Detaljer på Grimsby till London, och där står det att jag var från Grimsby till London med bränsleolja, vikten 19 ton, startföretag, destinationsföretag, hur långt jag har kört, vinsten, mycket XP jag fick, vad jag för lastbil, genomsnitt 3,67 liter per mil. Tankat 0, bränslekostnad 0, topphastigheten 92 och så vilket datum jag körde. Så det är otroligt fint på Tracksbook. Bra. Ja. Är det bara för mig när jag kan gå ur och gå in? Nu ska jag ta och fixa till min tagg också, för den har jag inte fixat till sen jag startade om hela skräpet här. Så att då måste jag göra så här, att jag går dit och trycker på Shift F4 och gör en fil som heter tagg.
.txt. Enter, och så gör vi Alt GR och den, och så skriver jag BTT och så mellanslag och så tar vi så och kopierar det med Ctrl C, så går jag in i simulatorn igen och sen så högerklickar, nej jag ska göra så här, gå in på simulatorn, så högerklickar, nej vad fan kan jag inte göra det för då, så ja, nej vad håller den på, usha. Vad irriterad jag blir ibland när det inte fungerar som jag tänkt. Så. Ja visst, jag måste köra igång tabben. Jag glömde bort det. Det funkar ju inte annars. Så där, settings. Player tag där. Ctrl V. Okej, är vi den då. Ser det bättre ut nu? Har jag någon tagg nu? Det har jag väl, va? Ja, det har du. Men jag har fel färg, antar jag. Nej, blå är den. Ja, det ska vara grön. Jag måste gå in och fixa färgen. Jag tänkte inte på det överhuvudtaget. Den är grön, men nyanserna, det ska vara RGB. Det ska vara 0 och där ska det vara 255 och där ska det vara 0. Apply, okej. Okay. Sådär. Ja. Det går ju att ställa RGB också i det där och jag skrev 255 bara på gröna. Så. Nu är det någonting. Hej på er alla som tittar på streamen. Välkommen hit till och se på oss som kör nu. Vi är just nu i Hannover. Vi har inte bestämt vad vi ska ta för frakten så länge. Vi får se vad det blir för någonting. Vi håller på att fixa lite grann med olika mods och så vidare. Men jag ska i alla fall gå och kolla vad det finns för någonting. Jag ska tända upp tangentbordet så jag ser lite vad jag gör. Transporter, externa avtal. Det fanns rätt mycket där från Hannover. Någonting jag inte har kört, det är luftkonditionering, men det är som kort körning så det är inget kul att köra den. Vi tar lite längre körning. Hur mycket tid har ni på er, grabbar? Jag behöver bara lösa Tracksbooks-grejen och så vidare. Ja. Jag är inte riktigt säker, jag kanske ska äta snart, men ja, vi får se. Ja, vi är inne i Tracksbook. Ja. Då ser du att jag har godkänt dig och så finns det någonting med någon nedladdningslänk där också. Ja, jag har laddat ner det nu. Jag ska ja. Det du gör då det är att du lägger i Tracksbooks-klienten en genväg till var du har katalogen för ETS:en. Sen kan du, om du vill, lägga till ett larm som talar om du kör över en viss hastighet. Ska vi åka till Calais? Jag fick ett förslag på chatten. Calais, vad har vi till Calais för någonting då? Reims, Malmö, Katowice, Brno, Gdansk. Då. Nej, jag har ingenting till Kalle. Ingenting till Kalle har jag, tyvärr. Vad snackar du om? Ja. Du börjar snacka in nattmössan igen. Ja, visst. Jag har druckit för mycket saft så att jag börjar upp. Vi har ju pratat om det. Ja, jag vet det. Förlåt. Jag ser kolsyrat vatten. Ja, det här är sant fint. Nu tror jag att jag kommer. Kör Düsseldorf. Ful pimpad bil. Ja, ni får stå ut med den ett tag. Faktiskt. Okej. Inte
för ikväll. För jag kommer tillbaka direkt när det är klart. Mm. Okay. Jag kommer väl bli utkastad snart. Jag ska köra ett varv runt garageplan så att jag inte blir utkastad ifrån från servern. Jag gjorde det en gång och kastade ut mig då. Jaha. No condition. Där står en personbil också. Jag kör väl ända hit bort och så vänder jag här. Jag vet inte hur... Något jag bara in i en vanlig... ETS-en. Jag hoppar inte in i trucken. Ja, men nej! Bibididididit. Ja, försök. Bara på den igen. Försök igen. Men om det skulle vara så att jag kör över 100. Ja, om du tittar, då kommer man egentligen inte direkt, alltså din frakt räknas inte på 0 till 99 eller 100. Det som är bra att förklara det där, det är Jocke. Jag är väldigt dålig att förklara vad exakt vad det innebär. Så jag är inte rätt person, absolut inte. Men är det bara att det kommer upp i en annan klass då? Bra fråga. Vet inte exakt. Don't know. Jag är väldigt dålig på sånt där. Och jag har inte läst vad det innebär exakt. Så jag kan svara på det. Och här har vi en tung jäkel. Till Stockholm en transformator. Okay. Kan man köra transformatorerna egentligen? Jag kommer inte ihåg det. Annars har jag kabelrulle också. Men den är ju 34 ton kabelrulle. Men den går ända till Lettland. Till Jepala. Jag kan ta rygg. Jag vill känna lite på den nya modden och så vidare. Åker du till Jepala? Ja. Eller vad den heter, industriell kabelrulle. Jag tar ingen last, jag tänkte... Tänkte du bara latsa? Ja, jag vill känna lite hur jag ska ungefär lägga mig med lastbilen och så vidare utan... Men ta en liten last till Poznan eller någonting inne i Polen. Eller en till Kaliningrad kanske du kan ta. Jag ska se om det finns någonting till Kaliningrad så kan jag ju... Hänga på dit. Jag har till Kaliningrad. Tompallar. Det är klassiska lasten. Kaliningrad. Tompallar. Jag vet inte. Jag vill känna lite på. För jag är lite rädd för att det ska gå. Ja. Vidare. Jocke, kan du förklara det här vad som inträffar om man kör över 100 km i timmen? Vad det har för praktisk betydelse om man är på... Tracksbok, vad som inte räknas, vad som räknas och allting sånt där. För att jag vet ju att det är någonting som händer, men jag har inte någon klarhet kring det hela. Det jag hört är ju att vi till en annan klass liksom. Ja visst, absolut. Nu är jag lite dum för nu. Jag tar i alla fall en frakt med tompallar till Kaliningrad. Är det okej det för dig? Ja, vi tar vilken du vill. Ja. Ja, jag tar också den. Han skriver att race, det är 101 till 180. Det är någonting, en klass som heter race. Okay. Nu ska vi göra sådär och gå tillbaka. Jag måste fixa till hur jag tittar ut genom förra hytten. Jag ska vrida huvudet till vänster. Tvåan är det väldigt dyrt på. Så. Men vad menas det? Men jag förstår inte... Jocke, om du har lust att förklara, för jag fattar inte hela grejen med det här. Ja, du kommer upp i en annan klass, men vad händer med lasten och så vidare och så vidare? Ja, lasten räknas. Räknas lasten och kilometerna körda in i Traxbox? Ja, hälsa Eriksson. Ja, jo, jag hälsar. Ja, hälsa. Du vill köra lite ärevarv runt här också.
Nej, jag tar ryper. Det är bara att gapa till om ni tycker att... Ja, jag skulle få ett vänster ut från garaget och råka fara höger här. Det är bara för kilometrarna skull. Vad ser du? Jag känner det ingen så här skillnad, alltså jätteskillnad. Jag ska bara fara in här och hämta min last. Åh, jag har det här jävla stället. Ursäkta uttrycket, jag menar inte att svära. Aj, det... Sådana ställen är jättebra. Jag hatar det här stället faktiskt. Ja, men det är svårt att komma ut om du har... kommer in fult. Mm. Du får köra... Nu är det ingen kollision här, men ändå, jag väntar in... Ska backa upp för din skull. Hur mycket backningsvit behöver du ha? Ja, det är ju ingen kollisionsarea, men ändå, man försöker få ni lite riktigt i alla fall, förstår du? Ja. Jag ställer mig och väntar här så länge. Ja. Tjenare DJ Saab. Tack så hemskt mycket för ditt tips beträffande förra över videos till YouTube. Jag är vinnerligt tacksam. Det gick jättebra att göra det. Så jag bockar och tackar för ditt tipset. Kommer jag köra höger här utanför. Nu ska vi se. Här är någon annan som har tydligen fått hjärnsläpp. Exakt, exakt. Det är Saab, exakt. Det var mycket trevligt det här. Det enda jag behövde göra att kopiera texterna och lägga in dem och trycka på ladda upp. Och sen när jag laddade upp och allting var klart och YouTube hade bearbetat hela alltihopa, då var det bara att lägga dit en ny bild som startbild. Vi är Hannover. Martin, är Hannover. Ja, förlåt, vadå? Nej, jag började blöda näsblod så in i gröt. Men, tusan, ska vi vänta nej, in dig? Nej, jag skrek på morsan så hon kom in med hela pappershjulet. Ja, men vad bra. Nej, så här, när jag var liten så tyckte jag om, eller jag grävde mycket i min näsa när jag var liten så jag usch. Har liksom... Usch! Ja. Men i alla fall, det är absolut inget trevligt det där, hörde du. Ta det lugnt nu. Vi funderar nämligen ett tag på att vi ska köra någon körning eller något pass med köra exakt enligt trafikreglerna. Är det rödljus då stannar vi och väntar. Är det 70 då kör vi 70. Och sådär. Vi tänker göra det någon dag här och verkligen hålla exakta och så vidare. Vad tycker ni att vi ska göra det någon dag här? Kör en konvoj. Är det så att det är rödljus, då stannar vi för rödljus. Är det så att det är 50 i stan, då kör vi 50 och så vidare. Då skulle man ju kunna köra på ettan också. Nej, vi ska köpa fyran ändå. Okej. Okay. För det finns alltid, vad ska jag säga, troll. På ettan också. Det vet jag inte, men jag antar att det finns troll där också. Grejen som jag tror, om vi skulle göra något som vi följer regler 80%, då ska vi göra det någon gång då vi har en hel del folk. Hur då menar du? Är det folk som kör?
Åker tillsammans? Ja, när man åker tillsammans i en konvoj. Jo, men det kanske... Jo, men det kanske är svårt att få tag i kanske en 7-8 stycken. Men är vi som nu 3 stycken, då vore det kul att köra exakt. Så nu kör jag ju för fort medvetet, det vet ni jag va. Men skulle jag köra riktigt, då skulle jag köra 80 här bara. Om vi skulle köra så. Så det skulle jag vilja köra liksom bara kanske ett sändningspass eller en dag eller någonting sånt där. Märker min bil är svag. Ja. Jag kör under 70 nu. Nu börjar jag öka över 70. Men det beror ju på motorn. Jag tar bara ring på er för jag vet varför inte vad vi ska. Ja, men jag kan tala om. Vi ska till Kaliningrad. Ja, har du. Ja. Ni kör. Har du fått igång vintermodden då? Ja, nu snöar det i alla fall. Jag väntar bara på att det ska komma ner. Det är tack vare dig att jag fick igång. Ja, men du fixar ju det. Du var ju skicklig du också som fixade det hela och installerade och allting sånt där. Ja, men det var du som lärde mig hur man skulle göra. Så all cred till herrn. Tack. Det är ju Saab tycker att vi ska hålla hastighetsbegränsningarna och köra lagligt och så vidare. Det tycker han är ju schysst att vi ska göra. Vad säger ni grabbar? Ska vi börja redan nu kanske? Kanske efter lasten. Ja, vi kör den här till Kaliningrad först och sen så kör vi enligt regelboken. Jajamän. Vänner, just nu är jag bara ute för att känna lite så här på... Ja, hur känns det då? För tillfället så känner jag inte någon skillnad i acceleration eller i någonting. Bromsa då, om du skulle göra det? Tung bromsning, ja men alltså... Jag känner ingen skillnad just nu, för nu är det ju fortfarande asfalt, det snöar bara. Ja, ja. Men det är inte snö på det. Okej, men ja. Jag vet inte alls hur det fungerar, man måste ställa in något speciellt att få isiga vägar eller någonting sånt där. Nej, jag tror inte det är tillfället om jag skulle försöka göra något så här, åka rätt fort. Och sen göra någon knyck med ratten så för att få ut så mycket som möjligt. Så jag kommer iväg. Jag märker att det har dåligt, mycket sämre grepp. För den är inte snabb upp till 150. Men han släpper lite grann. Men det är även i så här, lite mer snäva. Ja, men det är... Nej, jag känner verkligen ingen. Inte någon sån där jätteskillnad som gör det så. Ja. Jag har ju liksom inte kört den så jag kan inte svara på det, hur det är. Men det kanske blir stor skillnad om du har ett släp kopplat. Martin, det får du säkert. Det är bara att ansöka. Nej, stopp. Det funkar inte så, snälla vän. Han är ju en, pratar inte svenska och sådär, så att och så får han inte vara med på Discord. För det var ju en av kraven att bli med i företaget att man ska tala och förstå svenska. För det finns många som andra som är liksom med i företaget som inte förstår norska. Aha. Det är inte mot honom alls, inte ett dugg mot honom, utan vi måste alla måste förstå alla. Ja, Jocke, jag har fixat mina stadier. Du kommer lida på det där. Ja, men jag du kommer ha den. Jag kommer ha så här stödhjul på gravlådan jag ligger i. Jag undrar om jag kan se hur mycket den drar nu.
Jag måste luta mig fram och titta på bränsleförbrukningen. Ja. Jag ligger på 0,27, 0,26 nu. Nej, 2,6, 2,7 menar jag naturligtvis. Nu när jag kör så här. Nej, det gör vi inte. Det kan jag säga på en gång. Jag kan inte visa kartan heller nu för att jag sitter och kör. Jaha, nu. Läs vad han har skrivit, exakt. Eriksson. Va? Läs vad han har skrivit, exakt. Installera mina stöd. Nej, men den sista texten är från Jocke. Ja. Och ni är förbi Gdansk. Gdansk, ja. Men det är inget A i början. Det stavas GD och NSK. Ja, ja, men det, där står det GAD. Då kom vi inte här och var någon facit. Jag blev skiträdd. Nej, men det behöver inte vara. Vi bara retas med det. Nej, från ingenstans bara Linus, läs. Okej, vad är det som händer? Okej, okay. Och sen läste jag så, ingenting som liksom Jocka skriver nytt. Sen bara, va, vadå? Alltså, hon läste en stå också. Ah, men gud. Han är så söt när han är sur. Jag vet, det säger mamma också. Ja. Vad är det här då? Jag har aldrig åkt en sån här förut. Du hänger väl med mig, va? Jag ligger bakom Nothing. Jag hoppas att han kör rätt. Jo, men det är en blå blupp bakom mig alltså. Yes. Ja, jag hamnar lite bakom ändå, fast att jag har 18 på 90. Eller hur? Ja, jag vet. Är jag snabbast nu? Okay. Ja, tydligen. Wow, Jocke, jag är snabbast! Men ni vet då. Det är bara för att vi ligger på halv gång. Nu. Ja, jag släpper på farthållaren nu, jag liksom. Nu rullar jag bara. Så ni ja. Kommer fatta. Och där kommer någon med full sula. Scania power for days. Men jag känner verkligen ingen skillnad med. Ska vänta in den andra pluppen bara. Jag vet verkligen inte. Jag känner verkligen ingen skillnad. Det är alltid bra att vara snabbast. Ja. Nu så drar jag på igen. Nu har jag farthållaren på 90. Nu är jag uppe i 90. Jag vill att det ska börja snöa rejält. Så det blir verkligen, verkligen snöa på. Det kanske är någon inställning möjligtvis. Jag vet ju inte hur den där fungerar, den där modden. Om man måste ställa in snödjup, snömängden och is. Mängden och allting, så att jag har ingen aning. Ja. Nu ska vi åt höger här framme. Jocke, vet du hur man fixar med moddet så det faktiskt snöar och inte bara kommer såhär små vita pluppar hela tiden. Ja, hej på alla som är med i streamen här. Välkommen, hoppas att ni trivs med oss som sitter och kör här. Och följ med även på Twitch om ni så önskar.
Och vill ni veta om det blir några ändringar i sändningstider som det blev idag, då kan ni ta och skriva upp er på min Twitch, min Twitter-sida. Där då får ni ett tweet när det blir lite förseningar och så vidare. Yes. Men kan vi bara ta en minut och prata om en 55-åring som, vad heter det, sitter, hur ofta är det man ser en 55-åring sitta och köra truckers liksom? Kan vi bara ta en minut? Har ingen aning. Men hur fick du ens idén till jag? Kan... Alltså är det mig du pratar om? Ja, det är ju om dig. Ja, men jag är inte 55. I mina ögon kommer du alltid vara 55. Ja, men det är jag inte. Nej, men det är synd, för nu är du 55. Jaha. Precis men, som att jag är 3. Men min ålder är inte det. Nej, jag är inte 15 heller. Nej, nej. Jag är 3. Okej. Men det var i alla fall en... Du var snäll som sa att jag var 55 i alla fall. Kanske som det som var... Som var att man skulle ha, ja. Det var det som var meningen. Ja, däremot är jag 65. Nu tar jag en lite långsamt här, för jag vet inte hur det ser ut där framme. Jag tror inte jag var här förut. Jo, det har jag. Ja, det är bara fullt igen. Ja, jag ser det. Det är bara att trycka bort plattan här. Det var nytt. Ja. Ålderskränkning, men jag är faktiskt tacksam att han sa att jag var det, för att det känner mig med ung och fräsch, och det får innan bort vad jag är, måste jag säga. Men vadå? Som att det är ung och fräsch, alltså, nej, lite. Jag är ju 65 och inte 55. Här är en ovillkorlig stopp. Det är bara att stanna för framme, så ni vet om det, grabbar. Så börjar jag bromsa i tid. Bromsa, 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 okej. Okay. Jag förvarnar, kom inte att snacka någonting nu, för jag förvarnar om det där. Ingen såg den kraschen, va? Nej då, det finns bara på video. Okej, okay. Vänta va? Jocke kommer göra ett klipp nu så att du vet om det. Jocke, klipp, klipp. Nej då, men skämt åsido, vill du veta varför jag började med YouTube eller, och Twitch här? Ja, men YouTube, Twitch och Truckers överhuvudtaget, för det är inte ofta man ser en så kallad 65 år. Nej, så kallad, jag är det. Det är inte bara så kallad, jag är det också. Vad gör jag? Nej, men det är för mig, alltså det är bara en siffra som visar hur gammal det är. Det är... Ja, det stämmer alldeles utmärkt det. Ja. Jo, men till saken att jag började med YouTube från början. Jag körde runt i stan här och videofilmade och la upp bilder på min YouTube-kanal. Och sedan så, eftersom jag har kört i tung trafik och så vidare. Ja, visst. Ja. Ja. Så tänkte jag att det kanske vore kul att köra, och så såg jag att det fanns en som heter Euro Truck Simulator, och tänkte jag testa det lite grann, och jag började köra det och tyckte att det var kul, och sedan så fick jag reda på att det finns något som heter multiplayer, för då körde jag bara single player. Och ja, hur gör man det då? Det fick jag titta på lite YouTube-filmer hur man gjorde för att starta upp multiplayern, och installerade den och började köra lite grann, och jag tror inte jag spelade in från början. Det kanske jag gjorde. Jag tog vad heter det, transport för transport, och redigerade och la in lite sånt där och texter. Och sedan så vad var det sen då? Sen tyckte man att jag skulle börja och inte köra live. Jag tänkte, vad då? Jo, då fanns det någonting som gör på YouTube att man kunde köra live också. Så då började jag med det, och sen tyckte någon att jag skulle inte bara hålla käften och köra, så man hörde bara motorljudet. Så jaha, tänkte jag, YouTube har ju musik och sånt där man kan ladda ner och
ha i sina videor. Så jag tänkte okej, då drar jag in det. Så jag laddade hem ett tjog med musik och tog Winamp och la in det så att man kunde se då vilken låt jag spelade och sånt där. Jag tyckte det var jättebra, men då fick jag kommentarer, men ska du inte ta och säga någonting också? Inte bara spela musik. Ja, men det är inte jag som är intressant, utan det är ju liksom körningen. Ja, men det är alltid intressant om det är något, du säger någonting. Okej. Börjar jag med det och säger hej och så vidare. Välkommen till streamen, och sen hör jag käften långa perioder. Ja, nu är jag där och där och ska köra dit och dit, och så var jag tyst. Och det var ju inget roligt egentligen. Men efter ett tag då blev man lite mer van och ja, kände att det kändes bra att snacka och började prata mer och mer och så vidare. Och sen sa någon, när man hör, ska du inte ta och bromsa i tid nu för tusan. Och ska du inte börja med att med kamera också? Ja, men så är jag inte intressant i körningen. Ja, men prova. Du kommer få många följare då. Ja, okej då. Så då satte jag in kameran. Ni ser ju inte kameran naturligtvis, men jag ser kamerorna. Och så börjar jag där och prata. Och så börjar antal följare. Det börjar klick. Det var jätteroligt och fler kom med. Och den vägen är det. Så nu är jag affiliate på Twitch och allting sånt där. Har du blivit det nu? Nej. Har du blivit affiliate? Ja, visst. Jag är affiliate nu. Det är därför du jag inte... att jag har varit borta för länge. Ja, det är därför jag inte kan köra ut videorna live på YouTube. För att jag tillåter inte Twitch. Nej, men det är bara för att de ska ha dig för dem. De har ju egentligen fattat att vi alla... Precis. Är grymt bra. Ja. Men nu i och med att jag är affiliate här, då kan jag ta emot sådana här bits och donationer och sånt där. Så det är ju jättebra. Så jag har ju fått lite donationer och lite bits och sånt där nu. Skulle ni svänga. Så det har jag fått nu, och det är ju jättetacksamt att få det. Jag är så glad över det. Och sen har jag utav en viss person fått lite grann på PayPal också, och det är jag jättetacksam för. Hur mycket frakt, skatt? Ja, hörru du, det där är upp till den personen som tycker... Hur mycket betalar jag hyra för att vara här? Ja, du har inte råd egentligen att vara här, jag bjuder på det. Nej, men skämt åsido. Jag tog och kollade upp lite grann att 100 stycken bit, det är värt $1, och man köper dem ifrån Twitch för $1.50, så de tjänar lite på det också. Ja. Sen kan man också prenumerera på min kanal för som lägst $4.99 per månad, men då slipper man reklaminnehållet på mina videos. Och sen finns det en annan också, det har jag inte lite begripet, men det finns en på $9.99 och sen finns det en på $24.99 per månad som man kan abonnera. Jag vet att det är så här typ av nivåssak. Ja, men det är exakt vad man får för mer värde om man tar den dyrare istället för den billigare, det vet jag inte. Checka på det sen. Om det är någonting som skulle uppskattas. Ja, men det är ingen brådis med det heller. Nej, jag vet inte. Men jag drar och köper garage. Ja, gör det. Jag har fått lite bits i alla fall. Så det är ju jättesnällt. Och sen vet jag inte vad jag ska göra med dem sedan, men det är en annan sak. Det kanske kan gå till att skaffa en pedalkamera. Det kan gå till det. Nej, men jag vet inte vad jag gör med dem. Jag ser att jag har en pott på så många bits, men jag vet inte sen hur jag använder dem.
har jag inte den blekaste om. Aha, men det där ska jag läsa sen. Ja, det vet, jag vet inte hur man gör. Men jag kommer inte göra det, utan jag kommer spara ihop dem där till kanske någonting annat. Troligtvis att kanske jag gör någon giveaway någon gång framöver här till, till någon. Kanske jag kan göra en DLC och giveaway. Ja, exempelvis ja, exempelvis att jag gör något liknande, men just nu har jag ju så lite, va, men det kommer ju väl mer så småningom kanske, vi får se. Nu vet jag inte var ni tog vägen, men jag... Vi, jag är på väg bort över mot Schleswig-Gdansk, det är mot 3-1. Det är något ställe som heter 3-1 som jag är på väg till. Jag vet inte vad det är för ställe. Kom ni ner här? Här kommer vi ner. Eller? Var jag, eller? Du är fort. Ja, ja. Jag ska förklara för dig sedan vart vi är någonstans. Jag har bara... Nej, men vad är det här? Vänta, ska vi se. Jag stannar till här nu. Du som är bakom. Du är bakom. Nej. Jag ska ta fram kartan. Kan du se på kartan nu? Ja. Jag kommer strax fram för dig. Ja, ni fortsatt hela vägen. Ja, det är väl väg 7 heter den väl kanske där. Ja, stannar ni där så är jag alldeles snart här. Jag kan... Du hittar hit, ja. Nu ser du vart det är någonstans. Jag tror det. Ni åker småvägen där, ja. Ja, precis. Men jag kommer i 480 så. Ja. Jag sladdade mig ju ner vägen till garaget där jag köpte. Ska det gå? Se till när du är närmare oss. Åk. Ja, nu åk. Ser jag dig 700 meter ifrån här. Jocke, vilken är det, din eller är det någon annans? Jag ser donationsförslaget ditt. Är, ja. Det, är det din eller någon annan, Jocke? Ja, antingen kan du få en sprillans ny, alltså en färsk lunga. Wow. Eller så kan du ta båda två, att du får två helt nya lungor. Är det hans eller någon annans, tror du? Ja, min och hans kan du. Är det din? Ja, men jag behöver. Ja, ja. Ja, du kommer över 200 minst här, va? Ja, du är redan i kapp, ser jag. Ja, jag är bakom. Sex och en halv. Ja, jag läser Jockes kommentar. Ett internskämt. Ja. Jag funderar på att sätta igång streamen när vi kommer. Ja, lugnt. Jag har en länk till din Twitch på min Twitch. Ja, jag ska fortfarande fixa. Jag har inte redigerat så här nedanför. Jag går in på Discorden. Vill du veta en sjuk grej som jag gjorde när jag var liten? Ja, det kan jag väl gärna. Jag ramlade ner från ett träd 5 meter uppifrån. Oj. Och ramlade ner på en pinne som träffade och gick igenom min näsa. Nej. Så gick igenom på så här, precis över näsvingen. Fy tusan. Det gick den i vägen och genom näsväggen och ut i den andra. Och sen ramlade jag ner i en taggbuske på 5 meter. Sen när jag ställde mig upp så ser jag att jag har en sån här nose piercing. Wow. Ja, trevligt. Så jag har ingen näsvägg kvar. Men hur är ligan? Ta in mitt finger och sen ta ut det på andra sidan. Jag tänker på de här typ indian, ja, inka. Ja. Ska du inte ha en liten ring där? Någonting måste, men grejen är att jag har ju ingen näsvägg här. Så... Nej, men om du har ring där så kan man ju tänka sig... Men det måste, ring måste ju sitta i en näsvägg. Ja, jo, det är klart.
Ja, men det är otrevligt det där. Jag antar att det kändes, va? Det var, det gjorde väl ont? Kändes. Ja. Fy fan, rent ut sagt. Tack, ja. Mm. Jag vet inte, ska vi göra en liten offroading med lastbilen här? Va? Offroading? Jaha, vet inte vad det är. Kör upp i gräset, eller vadå? Man måste se om... Ja, Jocke kan tycka någonting är kul. Ska vi se. Hur kan jag vara liten? Hade... Hur kan jag vara liten? Uppkör någonstans. Men fy fan, rent ut sagt. Så du fick en pinne någonstans där inte solen lyser? Titta i backspegeln. Ja, ser du där, ja. Ja, ja. Jag ser det också. Oj, oj, jävlar. Det flyger, kan jag säga. Jag tar det på insidan här. Ja, men absolut. Jag måste få... Oops. Oj. Det var isen då. Det var lite is där. Ja, jag skulle ha legat bakom dig där för att filma det hela. Men nu ligger det bakom mig. Jag kanske har lite försiktigt. Ja, men nu ligger det lagomt. Det här. Hur man kör lastbil. Okej. Det var ingen som såg det. Nej, det var ingen som såg det. Är det någon som kan klippa det där? Och döpa den till Erik som kan inte köra lastbil. För det är den som inte kan köra. Jocke, han vet ju hur man gör sånt där. Mm. Men man känner skillnaden för bromsen är lite kass. Och nu har jag 23 grader på lastbilen. Slash fix. Jag vet inte om det funkar nu för tiden. Nej, det funkar inte för om du inte har släp. Okej. Okay. Då får du vänta till du får någon släp då. Racer. Oj. Det går nästan. Ja. Ser du vad Jocke skrev? Oh, Jesus Christ. Det där var kul. Ja, Eriksson hoppar och skuttar av mig. Ja, jag måste göra ett eget företag som heter Linus Hopp och Skutt AB. Hopp och skutt. Det är alltså, det är så sjukt. Tur att man är van med att köra bil i verkligheten. Så. Kan ni tänka er att jag har körkort? Nej. Förståeligt. Men du kompenserar det genom att köra så här. Upps! Det här är det enda stället jag kan köra så här. Hallå? Hallå där! Hallå. Välkommen Mr. X! Upps! Ja, det är bra att du lägger upp klippen, hör du. Alltså, jag kommer till Ryssland. Ja. Nästa tur jag kör, då ska vi köra extremt lagligt. Det är sånt kan inte jag. Nej. Jag kan bara köra 150. Eriksson som på skutt var det.
Oops! Det fanns med på videon! Helvete också, titta Jocke! Nej, jag kan inte nu. Håller på att logga in. Ja, det här ska vi spara alltså. Det där var läckert. Det där är ett måste-klipp helt enkelt. Ja, det ordnar jag själv inte. Vad hände med... Sen kommer tåget också. Tut, tut. Upps! Satan! Ah! Där åkte jag för långt. Jag tittar på tåget för mycket. Lyckan är. Ja, det var jag som körde på X-erna här. Jag tittar för mycket på tåget. Jag körde på X-erna. Okej. Okay. Okay. Jag är ju tågtok också samtidigt här. Jag har ju tågsimulatorn också. Så att, men det har inte jag kört på länge nu. Det hjälpte inte att jag bromsade. Måste dra nu. Älskar er allihop. Puss, hej. Hej då. Ja. Ja, men Jocke, ta och spara den där klippet som var ja, men det är jag sen, men, och, en timme och 20 minuter. Om du går fram en timme och 20 minuter på streamen så har du det ungefär där. Japp, japp. Det såg läckert ut i alla fall. Vi är på väg till Kalingrad. Jag är framme där. Ja, jag har 2 timmar 40 minuter enligt spelet. Ja, ja. Men jag tror jag har ställt in bromsarna ganska bra i alla fall, som liknar verkligheten. Ja, det har inte jag, kan säga det. Jag vet inte hur jag kan köra. Det skulle bli kul att se hur mycket jag gjort av mig när jag har kört färdigt här och gå in på tracksboxen och snabbt att titta om förbrukningen. Jag försvann någon. Åh. Var det Eriksson kanske som skulle sticka iväg? Ja, nej, nej. Björn, det är bara levande. Vad heter train? Det är engelska. Om det är train man tänker på så är det tåg. Men det är en annan sak. Nej, men det är roligt att köra som Eriksson körde alldeles nyss här. Köra lite tokigt som du och jag gjorde igår, Jocke. Ja, ja, det måste man göra. Ja. Ja. Det gör jag oftare än vad du tror. Ja, du har ju så mycket pengar så det gör ju ingenting du måste reparera flera gånger om. Nej, nej. Och sen är man ju ganska knäpp som lägger ut tusentals kronor i reparationer. Man kan skriva slash fix. Jag lägger hellre ut reparationer för att det är ju i verkligheten så går det inte att skriva slash fix när man är ute efter E4 exempelvis. Nej, jag har provat det en gång men det funkar inte. Gjorde inte det?
Nej. Nej, du körde multiplayer eller single player? Nej, det var nog multiplayer så det var. Ja, ja. Det var flera än du på vägen. Ja, ja. Och det var inga AI eller så där. Nej, inte var två. Jag säger då rörde du fel på en kurs. En timme och kvart. Hur går det för det där bak? Går det bra? Det är inga problem, men jag hamnar lite bakom nu. Ah, oj. Jag ska bara. Det har jag råkat sett, eller jag glömde sätta i bakgrunden. Ja, ja. Det hände ju mig många gånger och så tänkte jag, fasen också var mycket upp för det var här och var den stackar lastbilen. Ja, ah, just det ja. Farthållaren. Mm. Nu kommer vi till Tull-Tull. Var det pass i beredskap? Ja då, han lägger över vid. Många tankar är här nu för att här är det billigt. Ja, jag behöver tanka så det är perfekt. Du, hur funkar det med att tanka så när man är med i ett företag på Trucksburg? Ja, det är du själv som står för allting. Jaha, ja, det brukar inte, alltså det kommer inte upp så här. Avgift betalades och sen. Nej. Du är ju det, du betalar själv dina egna avgifter. Det enda som. Jag är snål, gubben. Ja, jag är snål som fan. Men däremot så kan du se sen på Tracksbook på loggen hur mycket du tankade och hur mycket du betalade och allting sånt där. Och se snittförbrukningen per resa. Det är ju kanske intressant. Så när du har kört den här körningen så väntar du bara 15-20 sekunder så finns den sen på Tracksbox. Så du kan se. Ja, så får du se körningen, hur det gick för dig så att se på körningen. Här i Kaliningrad, där finns det ju en mack också, så du kan tänka. Så finns det garage som du vill köpa det. Ja, det gick ändå snabbt för Trucks, nej, World of Trucks där och koppla till sig.
Det tog ju bara en dag innan allt funkade som det ska. Ja, men nu ska jag in till vänster här, och det ska ju du och kanske. Också det. Ja, det är, det är grindar här som man måste vänta på. Okej, jag har kommit till 110 level nu. Inte mer, alltså va? Nej, jävla urs! Ja, jag är bara 115 eller något. Nu ska jag gå in på Traxbooks och titta här. Ska se om jag har några webbläsarfönster uppe. Det hade jag naturligtvis inte. Är det någon som gillar att tuta? Jag ska gå in och stänga av det där. Huvudsida. ...32 liter per 100 kilometer står det. Det är bra det, 0,32. Då ska vi titta på min logg också. Bläddra ner bland listan. Det här var min körning 65 den här månaden. 3,7 har jag det dragit för mig. 3,7. Det var ju lite bättre. Där kom någon blå dåre. Det vad heter det? Brun dåre. Ja, men det var ju bra. Du ser, det är ganska detaljerat här på Traxbook. Ja då. Nej, ska köra tanka. Ja, det gör jag också. Men vänta lite igen. Jag tar godset först. Det kan ju vara så att vi ska hämta här också. Så vänta med att tanka igen. Vi ska se vad som finns. Vi kan ta och använda en ballage till Bordeaux. Jag ska på. Det är lite långt. Ja. Jag har lite... Den där var för lite betalt. Jag ska se om det finns någonting. Jag klickar in Kaliningrad där, ska vi se nu. Nå skoj och skoj och skoj. Gadan, det är inte så. Nej. Tuggummin till Dublin. Tuggummin. En jakt till Dublin i Polen. 312 000. Jag har bensin lite, så jag tror jag tar det istället. Till Labdin? Japp. Det hade ju inte jag. Ska se. Det är bra betals. Jag har så lite pengar, jag måste tänka på det. Ja, jo. Du måste snåla lite. Ja, det har jag den. Jag har bensin. Ja, okej. Okay. Du hittar den jakten. Vår jakten där. Ska vi ta den? Är du med på det också? Jag har inte riktigt hittat den än. Jag får nog uppdatera, tror jag. Ja, jag tänkte vi kan inte ta den. För tar vi den så får inte du den. För då finns den inte kvar åt dig. Ja, just det. Du ser där. Hittar du den? Dublin var det, va? Ja, Dublin. Inte Dublin. Ja. Dublin i Polen. Dublin är det jag hittar någonstans. Inte Dublin. Nej, Dublin. Ja, jag med. Håller han smittar på tabben, men jag läste Brunnebär först. Ja, men nu kan vi ju åka tanka. Vi har en station rakt fram till höger här. Ja. Oj. Det är jag som är rakt till vänster. Ja, höger har vi, och vänster då. Jag åker och hämtar skit. Ja, jag åker till vänster där och tittar.
Oj, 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 oj. Är det billigt då? Jajamän, 6 kronor lite. Ja. Visst är det bra? Det är bra. Det är mycket jag tackar för då. Förra gången jag tankade var uppe i typ 8000 eller någonting. Mm. I Danmark. Nej, 2000 bara. Nej, 3000. För nästan 500 typ. Det var inte dåligt. Ska vi försöka köra lite lagligt nu, men då vill vi inte Jocke vara med säkert. Jo då. Ja, ja. Nej, jag har inte känt att köra lagligt. Oj, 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 oj. Jag känner mig som en live-person av Eriksson. Får du stanna för nu, nu är det rätt här. Ja. Lite marigt, för nu måste man hålla reda på lite fler grejer än normalt. Ja. Titta på hastighetsmätaren också samtidigt. Nej, det ska längre fram, ser jag. Jockelito! Vad håller du på med? Jag kan backa in och ta den. Ja, ja. Jag körde runt för att kunna backa in, ja. Jag har inte gjort det. Är du nöjd med MAN-bilen? Ja. Är du nöjd med... Detta är ju Scania. Är det Scania? Jag ser inte på sånt där avståndet. Och nöjd var jag med den. Ja. Men det fanns en minst om det här. Visst är det för framsidan då? Alltså. Ja, det tror jag framme. Så. Ja. Oj, nu så ska jag äta. Okej, då blir du efter. Ja, jag får ska avbryta det jag kan. Du får göra precis som du vill. Ja, jag kan hinna. Ja, du ska inte avbryta den utan logga ut bara. Nästa gång du loggar hit, då fortsätter du där du var. Ja, okej. Men vi ska försöka köra lagret, vi, Jocke och jag. Jajamän. Hålla hastighetsbegränsningen och sånt där.
ses. Ja, ha det bra, hej. Hej. Det är det konstigt, Jocke? Nej, jag har gjort sånt här förut. Du var ju sån här i början, kommer jag ihåg. Ja, då hade man böter på slaget och då blev det mycket dyrt. Om... jag triggade igång dig, då var det ju något helt annat. Ja. Var det som fan slög i dig? Kom igen då. Ja, jag kom ju till ett ställe för, ja, förut och det blev ta med 17 aldrig grönt. Jag tänkte, vad är det för fel? Och så tittade jag efter i uppe till höger, då stod det offline. Ja. Så det var ju en liten, ja, taskigt så att säga. Ja, kära tittare utav min ström. Nu kör vi, försöker vi. Jag säger inte kör, vi försöker köra lagligt, men här blev det 60 och då körde vi för fort naturligtvis. Det stod 40 där, men jag höll 42. Kör jag vid högra fållan, ja då. –20 här var det också, kommer du ihåg det? –20? –Ja. –Då kommer polisen till mig snart, då har du 42. –Nu är det 40, där är det 40, ja. Finns det bara ett hål också? Mm. Men du, kunde man donera en lunga eller? Inte riktigt. Twitch tar inte emot den. Och inte heller PayPal tar emot det. Men om jag skickar den i ett brev på posten då? Jag får in ett brev. Rekommenderar det i så fall då. Kommer det en låda? En liten låda, ja. Ja. Bara du skickar den med postförskott så löser jag inte ut den. Det kommer en mystisk låda en dag. Ja. Då blir det nojigt. Kommer en mystisk låda? Det vet jag att den är från dig. Som en traktor och ligger och puttrar i 40 kilometer. Ja, jag har också ställt in vind på 70. Att jag åker 40. Ja. 4-0. Har du din på 70 nu? Nej, jag har 40. Ja, 4-0. Har vi inte 70 då? Nej, jag får inte komma i kapp. Ja, jag är i kapp nu. Kör. Så, 70. Mm.
Det är lite ovant att köra så här faktiskt. Ja. Sex stycken som tittar på streamen. Hej och välkommen också. Välkommen till min stream. Tack så mycket. Ja, varsågod. Vi försöker köra lagligt här. Och hålla hastighetsbegränsningar, rödljus och sånt. Och se hur det går. Vi kör nu en körning på 6-7 timmar. Ska vi se om det, hur det känns att köra lagligt. Jag känner ju, det här är ju, ja, det funkar ju, men det är ingenting som man kommer fortsätta med. Det här är lite overkill faktiskt. Ja. Jag tänkte någon gång ska man göra det i alla fall i spelet. Mm. Bara för att känna hur det känns. Men nästa körning då blir det inte så här. Det kan jag nästan lova på en gång. Jag körde ju med de här torparna här då under förra vintern. Ja. Där missade jag mig att köra. Då låg man ju 80 konvojerna. Bara då led ju jag när man kör 80. Ja. Och här är det 70. Mm. Du kör på farthållaren nu va? Ja. Ja, vi har ställt in dem ganska bra då tillsammans här. Mm. Jag kan se hur mycket min drar nu. Den drar... Ja, det hoppar mellan 3,2 och 4,2 faktiskt. Du vet vad min drar? Ja. 2,2. Ja, du har Scania du, ja. Ja. Mm. Det är inte mycket. Nej. Men då har du 730 också, va? Ja. Mm. Det är också lite overkill. Jag hade räckt haft en 500 eller något bara. Om man vill att det ska gå... Precis. Nu är det svårare att komma upp i hastigheten du. Ja, det är med spinn när jag skjuter. Ja. Jag har inga framme igen. Ja, så är det. Vi åker mot Gdansk. Gdansk, ja. Han är så söt när han tänder till. Ja. Tänk på att du ska åka i den där härken nu en vecka. Jajamensan. Är du taggad? Ja. Ja, ja men det... Har inte jag varit i den? Nej, inte jag heller. Skulle helst vilja gå till Scania direkt och fortsätta med den. Men nu har jag sagt vad jag ska göra så... Jag måste ju hålla det. Ja. Men sen blir det en vecka med Renault också. Ja, bara det är ju länkar man till. Ja. Och något. Jag har ingen koll på hur det ser ut på streamen heller, för jag glömde ju att jag har Tracksbook på andra skärmen här.
det ska vara så mycket 70 vägar här, det är lite tråkigt. Alltså? Det kan vara 80 tycker jag nästan. Det är plötsligt att det är trånare efter motorvägar. Mm. Som du hatar alla med. Utom tullarna i Polen. Jo. Där måste man stanna, va? Ja. Sen är det några röjer i Österrike. Någon i Schweiz. Mm. Då var det även i Italien. Innan Italien gör det som kom. Så man också stanna. Ja. Man har lite tid på sig att titta på naturen också när man sitter och kör. Ja, eller hur? Om man ser någon läckre donna här i mellan träna. Oj. Jag fick så att jag hörde ur den lite, men det klämde på örat här. Var lurig. Ja. Vad hände med klockan 16 förut då? En gång till, vadå med? Vad hände med klockan 16 där förut då? Jag blev uppringd utav min grabb. Jag var tvungen att hjälpa honom. Ja, ja, ja. Så vi hade gjort ett besök på sjukhuset och sen på apoteket. Ja, ja, ja. Sen gjorde jag en livestream ifrån medan vi gick in på apoteket och då laddade jag ner Twitch-appen till min mobiltelefon och sen så körde jag lite snabb liveare där. Det är bättre än grejer som var, det som var i somras eller? Det är bara säga ja eller nej? Nej, det är samma. Okej. Okay. Det är lite bättre i alla fall. Han har ju sluppit åka på operation i alla fall. Ja. Men fortfarande har han besvär utav det, men nu misstänker vi att det kanske inte var det utan det var någonting annat som det var någon muskelinflammation. Okej. Okay. Ja, det kan man nog ta. Ja. Han kanske har gjort någon muskelsträckning och det är den som ja. Men vi vet inte, det han har fått någon muskelinflammationshämmande. Det var, vad heter det? Om det är det så får han stå sin last med damerna. Nej, han får vara försiktig med det. Naha. Men det är ju lugnt för att hans dam är nere i Bulgarien. Ja, då tror jag. Jag tänkte säga att de gör det via internet. Via Skype. Du ska bara veta vad de gör när pappa är där. Ja. Visst. Från och pappa också kan vi börja. Ja. Nej, det var DC då. De kör inte Skype, de kör DC. Ja. Men hon kommer väl hit så småningom. Det är bättre än roliga grejer vid tillfället, men ni får ju vara off. Ja då, det funkar inte. Vad är klockan nu? 18.34 ser jag klockan är nu. När jag har kört färdigt den här, då stänger jag streamen, för sen kommer jag ju igång klockan 21 och jag ska hinna göra ni lite krubb och sånt där också. Ja. Den här körningen tog musten nu där. Ja, visst. Nej, jag jäktade ju, men samtidigt sa jag när klockan var 3:55 där nere på sjukan att det är bättre att du blir bra och att du får rätt saker och så vidare än att jag kör en körning på streamen här så att säga. Mm. Ja, men du missar ju 4 körningar, så det skiter jag totalt i. Det viktiga är att du blir bra.
Och sen så kom läkaren in och vi pratade lite grann med henne och sånt där. Och, sen åkte vi bort på apoteket och hämtade ut lite medicin. Och sen får jag hem honom och sen kom jag hem och gick upp direkt hit och satt mig och startade upp alla program och så vidare som behövdes. Ja, sen var jag online igen. Nu kan jag inte se hur mycket online jag har varit eftersom jag råkade lägga Traxbox över vad heter det, Streamlabs OBS:en. Nu kommer en blixt bakom dig här. Jag håller 80 här nu, varför det? Ja just det, det är 80 här ja. Då kan jag kasta på lite grann. Olof! Ja, han håller på att skrika den där, jag svarar han inte. Han tycker det är häftigt när det står live på mig här. Ja. Och på min står det record och stream. Ja, men det står live på mig på i tabben. Jaha. Men det kanske inte du har märkt. Nej, det har jag inte märkt. För det står ju då NCT och sen står det live on, och så står det någonting. Står det i live? Ja, okej. Okay. Fasen, det blev 70 här. Det missade jag. Så blev det 50 här. Det är röjt här borta, va? Slå om. Fick jag rött också. Det var ju trevligt att få det. Tack. Varsågod. Jag bad om det. Ja, ja. Shit happens ibland. Japp. Yep. Nu kan jag titta vad det står för. Live C... Vad står det att säga? Live CR. På din tab. Vad står det? Live och sen står det någonting efteråt. Det står live on... För att jag ser bara att det står live och CR, sen ser jag inte att det står nummer. Nej, det står inte CR, det står live on. Jaha. Är det ett ord det där? XOA, sorry. The Flying Dutch ser jag här också finns med. Limbo. Och Juice låter ett namn, det var väldigt påhittat. Ja, Juice, det var han som brålade. Ja. Verkligen väldigt finurligt namn han hittar på. Ja, det. Jag har 2,5 timmar kvar. Jag är på väg mot avfarten här trafikljusen, men jag fick grönt i alla fall, det var ju bra. Det var första och sista gången jag körde med regler. Ja, samma här. Sånt jäkla magras. Eller med magsår jag har just nu. Magras. Först då? Har du någonting du kan ta mot det då så att det blir bättre? Ja, det blir bättre när jag kommer fram. Jaha, det är sånt magsår. Mhm. Ja, ja, då förstår jag. Ja, men nu kan vi i alla fall säga att vi har i alla fall försökt. Ja. Åkte jag på det ljus igen?
Men så här har de ju verkligheten också, alla förare, alla förare, de har ju rödljus och allting sånt här. Så ska man göra en riktig simulatorkörning, då ska man ju göra så här. Tänk vilken sommarskud det hade varit om lappen hade lite rass och blir rödljus i 90. Ja. Fara genom Göteborg i 90 km i timmen, ja. På 50 sträckan. Ja. Det är perfekt. Åh, vad det är skönt med 70. Ja, jag ser inte in på väg nummer 2 i alla fall, men det är fortfarande. Jag är på den sista vägen till labbina. Ja. Vad tycker ni på streamen då? Vad tycker ni om att vi kör lagligt här och kör 50 där det är 50 och 70 där det är 70 och så vidare? Tycker ni att det är bra? Tycker ni att vi ska fortsätta med det eller inte? Egentligen skiter vi i vad ni säger i alla fall. Men vad tycker ni? Ja. Den här gången gör jag verkligen det. Ja. Nu blir det 80 här då. Och så blir det 70. Ja, så blir det 30. Som sagt, vad tycker ni? Ska vi följa reglerna eller inte? Skriv gärna vad ni tycker. Det skulle vara väldigt intressant att veta. Den här körningen kör vi 50 där 50, 70 där 70, 80 och respektive 90 där 90 och så vidare. Rödljusen följer vi. Och så vidare. Men vi vill gärna veta vad ni tycker. Ska vi fortsätta eller inte? Vad tycker du? Jag har inte fått något svar än. Det är 4 stycken som ser på. Skriv fortsätt om vi ska fortsätta. Skriv sluta om vi ska sluta följa reglerna. Fast, där sa det bong. Där stack ju du, Jocke. Jocke försvann. Där kommer han tillbaka kanske. Japp. Blev du av med ditt internet tillfälligt? Nej, jag sitter och kör. Jag sitter också med Discord dock. Jaha, okej. Okay. Var det Discorden som lav? Okej. Okay. Japp. Mycket skumt. Jag vet inte om jag har hört hela tiden heller. När jag slutade prata. Jag har inte hört dig någonting. Jag tänkte om du hördes på streamen eller försvann jag från streamen också samtidigt. Det var inte, det var nog min som baller. Ja, ja. Okej. Okay. Jag har 1 timme och 5 minuter kvar innan målet. Jag har 24 minuter kvar. Ja, ja, men då har du ju kört ganska bra då.
Men det är ingen som har skrivit någonting i chatten än i alla fall, om de tycker att vi ska fortsätta eller om vi ska sluta och hålla vid hastighetsbegränsningarna. Nej, de är blyga. Ja, och det tolkar jag som att folk i allmänhet vet att vill att vi kör utan bara 1000. Ja. Du? Ja. Det finns en viss person på Discord som har anslutit igen. Ansökt med det då? Och Nej, det finns en viss person som jag ser i application-grejen igen. En viss person som du tog bort förut. Ja, ja, men då kommer jag och ta hand om det. Efter, efter streamen. Jag vill bara att du vet om det. Yes. Ändå skrev jag, en förklaring till, personen också. Ja. Jajamensan. Det ska vara intressant att veta nu när vi kör lite lugnare här, hur mycket den drar då jämfört när vi körde inte lugnt, om man säger så. Nu är jag framme. Bra, jag har 28 minuter, 27 kanske nu. Jag kanske ska använda Google Translate. Och vadå? Ja, anledningen. Översätta. Nej, alltså, du kan inte ens bara ge en förklaring i situation för att du har redan gjort det ändå. Jo. Du ska egentligen bara kunna vara borta. Nu är jag i Dublin. Dublin, och nu blir du 50 här. Ja. Första trafikljuset är naturligtvis rött. Det är lite ovant att bromsa vid rödljus. Ja. Jag står framme nu, ska lasta av. Härligt. Ja, det är grönt då. Det var ju tur det. Grönt. Så där, då lastar vi av den. Nu, förra turen drog det 3,7 liter per mil. Vi ska se hur det ser ut på den här nu. Där har vi lyftmarkören, där har vi den. Så backar vi.
Så. Och så måste jag logga in igen, det var ju smart. Jag har alltid inloggat på det. Ja, och så går vi längst ner och då hittar vi ju där, Kaliningrad. Den här måste jag godkänna först kanske, eller körningen då. Mm. Eller vi har fortsatt, vi ser om det var det. Fortsätt. Så där, så går vi tillbaka till Traxbook och så uppdaterar vi. Så. Där kom den in nu, Lublin. 3,9. Topphastigheten 80. Ja, men det var ju bra. Ja. 3,9. Och du hade, hur mycket hade du på senaste? Kolla. Jag hade 2,4. Herregud, vilken skillnad. Och topphastighet var 82. Ja, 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 men det är ju godkänt i alla fall, tycker jag. Ja, ja, men du, då är jag klar med min körning. Och då tackar jag alla som har tittat på det här. Och välkommen åter klockan 21 ikväll. Då kör jag pass nummer 3. På nära säga 2 där, pass nummer 3. Ha det så bra. Synes klockan 21. Hej med er.